Tack så och avslutar V5-spelet. V3 tar sin början. De kommer där och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i V5s avslutning. Där öppnar nummer 3 Lovely Jones. Snabbt utifrån kommer laddandes nummer 7 Hannes. Sju Hannes till ledningen, utifrån också nummer 8 Earthquake Neo som är framme först i andra spår. Utvändigt om sju Hannes, sedan följer där bakom i andra spår nummer 5 Björkets Bounty. I andra spår 11 Avocado Am som tredje, men det är nummer 7 Hannes som leder. Har 8 Earthquake Neo på utsidan. Tittar vi längre ner sen på innerspår som tredje nummer 2 Engine Interface. När vi kommer till 500 meter så är det nummer 8 Earthquake Neo som är pressar på utvändigt. Vi har börjat på första halvvarvet på 1.12. Det är nummer 8 Earthquake Neo som är på väg att ta över ledningen ifrån 7 Hannes och gör så. Tredje invändigt då till 3 Lovely Jones, fjärde inner för nummer 2 Engine Interface. Så kommer angrepp här nerifrån kön. Samtidigt som vi då ska komma ur svängen, vi ska säga först 1000 meters passeringen på ledande Earthquake Neo, Dennis Ingvarsson som börjar varvet här i V5s avslutning. Kommer till varvspassering på 15,2. Och då var det i tredje spår som nummer 6 Europa Sisu tog sax och landade då via ett utvändigt läge. Här kommer också i spåren nu nummer 9 Shannon Box. Har med sig 11 Avocado Am, 12 Rio i släptåg, allra sist där bakom 10 Pegasus Photo. 9 Shannon Box går en bra långsida här strax fram utvändigt ser det ut som 6 Europa Sisu är först i andra i rygg på ledaren 7 Hannes. Tredje inne till 3 Lovely Jones ut ett spår också med nummer 2 Engine Interface ute på den sista bortre långsidan. Så är det nummer 8 Earthquake Neo som leder och drar undan här fram i ledningen. Har fått Shannon Box på utsidan. Vidare i spåren 11 Avocado Am. Halvvarvet drygt är kvar till mållinjen för nummer 8 Earthquake Neo som fortsätter att dra i ett tufft tempo där framme. Har fått några längder ner till 9 Shannon Box, 11 Avocado Am. I spåren 12 Rio 2 Engine Interface, men de har mycket långt fram till Earthquake Neo som dundrar vidare där fram i täten. Jagar där bakom, det gör då bland annat nummer 9 Shannon Box. I mycket vidare spår nummer 2 Engine Interface med det nummer 8 Earthquake Neo som leder. Earthquake Neo har en betryggande ledning här i avslutningen på V5 och vi får favoritseger ser det ut som. Nummer 8 är Earthquake Neo. Diskvalificerad nummer 2 Engine Interface med Freja Boy. Diskvalificerad nummer 6 Europa Sisu Sofie Eriksson. Diskvalificerad nummer 11 Avocado Am med Oskar Ginman.
Resultat lopp 7, V5 avslutningen, V4, 2 och V3s första avdelning. Här segrar program nummer 8, Earthquake 9 och Dennis Ingvarsson på segertiden 1.15.0. På andra plats nummer 9, Channelbox, Katrin Fajersson och trea nummer 3, Lovely Jones, Erika Jatsson, ordningsfölj mål 8, 9, 3. Earthquake 9 är uppförd av IC KB i Uppsala. Ägge Östall, Skalvet IC, Fredrik Persson, tränar i sulken Dennis Ingvarsson. Och då hälsar vi Dennis hjärtligt välkommen in till vinnarseken tillsammans med nummer 8, Earthquake 9. Femmans femte avdelning till 8, Earthquake Neo, Dennis Ingvarsson. Gratulerar. Tack så mycket. Ja, vad kul att se dig här igen. Tycker du? Igen? Ja, det var väl ett tag sedan. Det var väldigt länge sedan. När kör du lopp senast då? Ja, för 2 lopp sedan. Ja, det var väl i januari, februari någon gång. Vad säger vi om starten med Earthquake Neo? Ja, han öppnade som spjut. Han låg på rätt mycket med sig, han var ju väldigt framåt. Så det var bara att åka vidare. Vad tänkte du under slutrundan? Hoppas det håller. Ja, och sen då? Sen kom de, men de närmade sig inte. Nej, han kändes jättefin hela vägen, så att det var inga problem. Vad tycker du om hästen? Jättefin häst. Får vi se dig köra fler lopp nu då? Fråga Fredrik. Ja, det är så pass. Ja, men du visar ju att takterna sitter i. Jag är ju tvungen. Grattis. Tack. Gratulerar. Tack så mycket. Vad heter du? Kenneth Nordin. Hur känns det här? Ja, det var otroligt kul och han har ju inte rosat marknaden på en tag. Men nu äntligen så, jag har aldrig sett han gått i spets någon gång, men Dennis är ju en formidabel kusk. Ja, vad säger du om kuskinsatsen? Ja, den var ju 110%. Vad kände du upploppet ner? Ja, glädjerus som man gör som hästägare när de vinner. Efter den här insatsen, vad kan man tro framöver? Ja, han får ju lite mer poäng nu, för man får ju betänka med att det är ju breddlopp. Men nu kan vi nog sikta lite med den här formen som han har nu. Jag såg han inte tog ett felsteg på hela loppet, så att skalle har han och kommer han upp till sin morsas Esterels guld speed, så kan han nog komma långt. Just det, Esterell Gull hade Fredrik med, ja. Ja, det har han. Så att vi, hon är ju tillbaka hos Fredrik nu. Hon är betäckt med Monarch Newman. Oj, spännande. Mycket spännande. De har lånat hemna från Gotland, det gänget som har Monarken, så det är otroligt spännande. Grattis till det. Tack så bra. Då ska vi ta emot segaren i lopp 7. Här kommer Dennis Ingvarsson bakom 8, Earthquake Neo.
Resultat lopp 7 här, segrar program nummer 8 av Quake Neo på tiden 15,0. På andra plats nummer 9 Channelbox och 3 nummer 3